mjölken. Det är inga problem, du, det ordnar jag. Tagliatelle, det låter fint det. Är det inte Hjalmars grabb? Så du, ligger du lumpen? Hej. Hej. Kan jag hjälpa dig med något? Nej, jag betalar alla mina räkningar på internet. Hej på Sigrid. Jag tänkte på det här med kvinnliga kulstötare. Det tycker jag man ska förbjuda. De har ju mustascher allihop. 33 svenska klassiker. De senaste årens bästa svenska låtar samlade på en dubbel-CD. Här hittar du klassiska låtar med Idde Schultz. Petter. Vi bygger från grunden på allt skit som har hänt. Det är min tur nu. Robin. Köp den nu till specialpris. Nya Ericsson T28. Liten, intelligent, smakfull. Kommer på bio. Arnold Schwarzenegger. End of Days. Biopremiär onsdag 24 november. Tänk dig att man samlar god mat från hela världen. Man väljer bara de allra bästa råvarorna. Och så är man noga med kvalitet. Sen köper man in utan mellanhänder så man får ett riktigt bra pris. Det är sån mat man gärna sätter sitt namn på. Sitt signum. Signum müsli finns på Konsum, BOV, Obs, Prix och Robin Hood. Hittat ny bostad? Lås räntan på lånet tills det är dags att flytta in. Kostymer och ullrockar från Taylors och Battistini. Just nu 1290 kronor. Party 2000 fortsätter. Eleganta smokingar i klassisk stil och ny smokingmodell från Battistini. Just nu 1290 kronor. Nya Golf GTI. Köp den direkt på internet. Rickard förlorade ena handen på jobbet. Nu får du gå in i köttkvarnen. Okej, så jag gick in och gjorde köttkvarnen. Han stoppade in handen inifrån och så tog jag i. Och samtidigt när jag tog i skulle lossa själva den där stora skruven som för ut köttfärsen. Då kom jag åt pedalen så maskinen hoppar igång. Fler och fler drabbas av olyckor på arbetet. Vem bär ansvaret? Se Kalla fakta söndag 8:30. Some say his father was German. Nobody ever believed he was real. En samling hårdnackade gangsters. New Yorks bästa spanare. Who's the devil? Alla snärjda i en mans djävulska plan. Who's Kaiser Soze? Kaiser Soze! There is no Kaiser Soze. I work for Kaiser Soze. Kaiser Soze! Långfilmen Det misstänkta, söndag 9:00. The greatest trick the devil ever pulled was convincing the world he didn't exist. Går kanske själva djävulen att lösa under namnet Kaiser Söze. Söndagens film här i fyran har originaltiteln The Usual Suspects. Och den film som hela tiden ändrar förutsättningarna så att man aldrig riktigt vet vem som styr. Thriller nu på söndag 9:00.
Nu ska vi få träffa vännerna i South Park som ikväll klär ut sig eftersom det ska firas Halloween. Om ni lyssnar noga i början så kommer ni få höra att Stan liknas vid en viss svensk barnbokshjältinna med rött hår och fräckt.